Då har vi uppgiften. Om biljettpriset till en tennismatch är P kronor uppskattar man att antalet åskådare, NP, kan räknas med. N, parentes P, är lika med 3000 minus 20 P. Beräkna N 140 och tolka resultatet i ord. Och då är tips är att alltid skriva ner vad betyder de här bokstäverna här. Jo, det står ju i uppgiften. P står det att det är kronor. Och NP, alltså hela detta, det är åskådare, antal åskådare. Och om vi byter ut P här mot 140, ja då är det ju P som är kronor, det vill säga då är det ju 140 som vi byter ut där i kronor. Så då gör vi det och då byter vi ut P i vår fina formel här. Det står 20 gånger P där, men då får vi 3000 minus 20 gånger 140. Och 3000 minus 20 gånger 140 är 2800. Får vi 200 och det är ju personer. Det vill säga 140 är kronor och det här är ju personer det vi kommer fram till. Så då får vi 200 personer. Och då har jag skrivit ett litet svar där som man kan gå in och titta.